Hej allesammans, så här blir det efter skärmbytet. Jag vet, det här är mitt tempo, det jag har vid datorn. Och jag tycker att det är riktigt skönt att ha. Och det ligger en sopsäck. Ja, det ligger en ljusande XFI det också. Men om man kollar på nya skärmen så... Wow, vilken skillnad. Linux Mint. Ja, jag vet att jag ser Linux Mint, men alltid ser ut som Windows XP gjorde en gång i tiden. Med lite programmering med mera liksom. Men jag gillar det här. Riktigt skarpt, den nya skärmen. Men om det är någon så undrar jag, så kommentera jättegärna under videon om vad jag har köpt för skärm med mera liksom. Så hörs vi och syns. Singeling, annars så kanske jag går live om ni önskar det, så syns vi i kommentarsfältet. Ha det bästa allesammans och lev väl och ha en fortsatt trevlig helg, så hörs vi. Singeling, som sheriffen säger.